I denna genomgången ska vi ha uppgiften två uthyrningsfirmor tar y kronor för att hyra en båt med förare i x timmar enligt graferna i figuren. Då har vi graferna här och viktigt att man tittar nu vad det står för. Y har vi kronor och x har vi timmar. Och så har vi det blåa strecket är firma A och det röda är firma B. Bestäm k för linjen A. Och då så har vi ju i den här formen y är lika med kx plus m att ta hjälp om. Och för att bestämma k så tar vi ju y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Den här har vi i formelbladet, båda de här också, som du kan ha hjälp av i, när vi gör det här. Räta linjens ekvation där. Så den finns där. Och då ska vi se vad vi ska göra. Vi skulle bestämma k, då behöver vi två punkter och för att göra det här. Och vi har ju, det är för linje A först. Den punkten är ju jättebra. Den heter, på x är ju det 0 och 2000. Det är ju det som är m-värdet, det är där den skär y-axeln. Sen behöver vi ha en jämn och bra punkt till. Och här uppe har vi ju en jättebra punkt. Och då har vi ju, på x-axeln har vi ju 4 och sen på y-axeln lite darrigt streck 8000. Så då får vi 4 8000 där. Och här har jag nu två punkter. Då ska jag tänka den här formen. Och jag sätter ut x1, y1, x2, y2 för att minimera risken att jag har fel nu. Och x1, x kommer före y i alfabetet, så x-värdet först när det är en punkt. Och ettan kommer från att det är punkt 1. Här kommer tvåan ifrån att det är punkt 2. Och nu så räknar jag ut k-värdet. K är lika med y2, det är 8000. Minus y1 som är 2000. Dividerat med x2 som är 4. Minus x1 som är 0. Så 8000 minus 2000 är 6000. Dividerat med 4. Och detta är lika med 1500. Så där har vi k-värdet för linjen. M-värdet, det är ju där vi har startvärdet. Och startvärdet är ju 2000. Det är ju den här punkten. Så nu så kan vi även göra B, här bestämma ekvationen. Vi skriver y är lika med k, har vi räknat ut, 1500x plus m-värdet som vi var 2000, sa vi. Det är ju den här formen jag utnyttjat nu. Och då har vi bestämt ekvationen för linjen. Bestämma ekvationen för linje B nu då. Och då så har vi ju två punkter igen. Samma nästan. Startvärdet däremot är inte samma. Vi har punkten 0 och där i B, den röda, den startar ju på 4000. Men den andra punkten är samma. Det är där de skär varandra. 4 8000. Vi räknar ut k-värdet på samma sätt. X1, Y1, X2, Y2. K-värdet får vi då genom att ta k är lika med y2, det är 8000, minus y1 som är 4000, dividerat med x2 som är 4, minus x1 som är 0. Då får jag 4000 dividerat med 4 och det är lika med 1000. Där har jag k-värdet. M-värdet, det är ju där den skär y-axeln, så m-värdet är ju 4000. Så nu kan jag då skriva min, den här på y lika med 1000 är ju mitt k-värde, x plus m-värdet som är då 4000. Så nu har jag mina ekvationer för båda. Hur stor är skillnaden i pris mellan A och B om du hyr en båt 7 timmar? Ja, 7 timmar, då har vi ju inte, då har vi ju inte x-axeln som går till 7 timmar här, utan då, vad är det som är x? Jo, det är ju, eller vad är det som är timmar? Jo, det är x. Så nu så ska vi titta på när x är lika med 7 i de båda här. Det vill säga den och denna. Så då börjar jag med den första. Y är lika med 1500 gånger 7 plus 2000. Detta är ju lika med 12500, om vi tar det på mina räknar. 12500 kronor. Sen så tar jag och sätter in det i den andra. Och då får jag y är lika med 1000
gånger 7 plus 4000. Och då får jag 7000 plus 4000, det är 11000 kronor. Och skillnaden, 12500 minus 11000 är lika med 1500 kronor som vi får där.